Lektion 1. Lost Luggage Adventure. Det är en sådan lättnad att flygbolaget äntligen levererade mitt bagage till hotellet efter 3 långa dagar. Jag kan bara föreställa mig hur stressigt det måste ha varit för dig. Var du orolig för dina tillhörigheter? Absolut. Jag kände mig lite orolig, speciellt eftersom jag hade viktiga saker där inne. Det är alltid en chansning med flygbolagen och deras hantering av bagage, eller hur? Ja, men jag försökte vara positiv och göra det bästa av min tid medan jag väntade. Det är en bra attityd. Lyckades du utforska området medan du var bagagelös? Ja, jag upptäckte några fantastiska lokala butiker och till och med provade några nya restauranger. Så det visade sig vara något av ett oväntat äventyr, då? Exakt. Jag antar att man ibland kan finna glädje i de oväntade utmaningarna med resor. Lektion 2. Reseambitioner. Jag har drömt om mitt nästa resmål och jag lutar mot Thailand, Vietnam eller Indonesien. Det är alla otroliga val. Varje land har sin unika charm och kultur. Jag vet, eller hur? Jag dras särskilt till de vackra landskapen och de rika traditionerna i dessa regioner. Och maten. Jag kan inte föreställa mig hur läckra de lokala köken måste vara på varje plats. Exakt. Jag har hört fantastiska saker om gatumaten i Thailand och den färska skaldjuren i Vietnam. Dessutom gör de vänliga lokalbefolkningen alltid upplevelsen ännu mer minnesvärd. Tycker du inte? Absolut. Att få kontakt med människor från olika kulturer berikar våra reseupplevelser. Så, vad är ditt bästa val? Vilken lutar du mest mot? Ärligt talat låter de alla så tilltalande, men jag tror att Thailand kan vara högst upp på min lista just nu. Lektion 3. Halsbandsjakt. Hej, har du sett några snygga halsband på sistone? Jag letar efter något nytt och unikt. Jag såg faktiskt några vackra stycken i en lokal butik nyligen. De hade en sådan variation. Det låter lovande. Jag älskar att hitta accessoarer som kan lyfta en outfit utan ansträngning. Exakt. Ett statement-halsband kan helt förvandla en enkel look till något speciellt. Föredrar du djärva färger eller mer subtila toner när det kommer till smycken? Jag tenderar att dras till subtila toner. De verkar matcha nästan allt jag har på mig. Det är en bra strategi. Mångsidiga delar är alltid värda investeringen. Och lagerhalsband kan skapa en chic look också. Har du provat det? Ja. Det ger verkligen djup och intresse till det övergripande utseendet. Lektion 4. Reservationsnödvändighet. Tror du att vi behöver göra en reservation för den nya restaurangen i stan? Det är förmodligen en bra idé, särskilt eftersom det har blivit mycket surr på sistone. Ja, jag har hört att köerna kan bli ganska långa under rusningstid. Att göra en bokning säkerställer att vi inte behöver vänta, vilket alltid är ett plus. Exakt. Dessutom ger det oss sinnesfrid att veta att vi har ett bord redo för oss. Och vi kan planera vår kväll därefter utan att behöva oroa oss för ändringar i sista minuten.
Har du en specifik tid i åtanke för middag? Eller ska vi gå med strömmen? Jag tror att det kan vara smart att sikta på en tidigare tid, så att vi kan njuta av en lugn måltid. Det låter perfekt. Låt oss ringa och säkra vår plats för en trevlig kväll. Lektion 5. Balans mellan arbete och liv. Jag har försökt hitta en balans mellan jobb och privatliv, och det har inte varit lätt. Det är en vanlig kamp. Vilka strategier har du använt för att uppnå den balansen? Jag har börjat sätta tydligare gränser mellan min arbetstid och privattid. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att ha angivna tider kan verkligen hjälpa till att hantera stress. Ja, och jag har gjort det till en punkt att schemalägga regelbundna pauser under hela dagen. Dessa pauser är viktiga. De kan ladda din energi och öka produktiviteten. Jag håller med. Det är fascinerande hur även små justeringar kan göra stor skillnad. Hur är det med din personliga tid? Hittar du sätt att njuta av det fullt ut? Jag jobbar på det. Jag har börjat ägna mig åt hobbyer som ger mig glädje utanför jobbet. Lektion 6. Bygga mångfald. Det är intressant hur fastighetsmarknaden fungerar i så många typer av byggnader, från gamla rymliga hem till eleganta moderna enplansstrukturer. Ja, varje typ har sin egen charm och tilltalar olika människors livsstilar. Exakt. Vissa föredrar historien och karaktären hos äldre hem, medan andra lutar åt enkelheten i modern design. Och layouten på ett hem kan verkligen påverka hur vi lever och interagerar med vår omgivning. Absolut. Öppna planlösningar i moderna hem skapar en känsla av rymd och flöde. Samtidigt har äldre hem ofta unika egenskaper som berättar en historia. Tycker du inte? Ja, de här invecklade detaljerna kan verkligen förstärka en fastighetskaraktär. Det är fascinerande hur byggnader speglar tiden och kulturen där de byggdes. Och med så många tillgängliga alternativ är det spännande att se hur människor väljer att uttrycka sin stil genom sina vardagsrum. Lektion 7. Brännande personligheter. Har du någonsin lagt märke till hur vissa människor har så starka personligheter? De kan vara ganska häftiga eller eldiga. Ja, det är fascinerande. Dessa egenskaper skapar ofta dynamiska och engagerande interaktioner. Jag håller med. Människor med starka personligheter tenderar att vara passionerade och självsäkra, vilket kan vara inspirerande. Absolut. Deras energi kan vara smittsam och motivera andra runt dem. Men ibland kan den där eldigheten också leda till missförstånd. Ja, det är ett tveeggat svärd. Det är viktigt att balansera styrka med empati. Exakt. Starka personligheter kan driva konversationer men kräver också noggrann navigering. Det handlar om att hitta den rätta balansen mellan att uttrycka sig själv och att ta hänsyn till andra. Definitivt. Att lära sig att uppskatta dessa eldiga egenskaper kan leda till djupare kopplingar. Lektion 8. Shoppingspänning. Jag tycker att vi ska göra det bästa av vår shoppingresa idag. Det låter som en plan. Absolut. Jag är exalterad över att kolla in det nya köpcentret som precis öppnat. Jag har hört så mycket bra saker om det.
Jag har väntat på att se de nya butikerna, särskilt butiken för tekniska prylar. Jag skulle kunna använda en ny telefon. Åh, jag kan inte vänta med att se det. Dessutom hörde jag att de har ett bra café inuti. Vi borde definitivt ta en drink. Det är en perfekt idé. Lite koffein kommer att hålla oss energiska medan vi utforskar. Exakt. Och jag har velat hitta en snygg outfit till den kommande festen. Kanske hittar jag något speciellt. Du har alltid ett stort öga för moden. Jag är säker på att du kommer att hitta något fantastiskt. Tack. Och jag hjälper dig att välja rätt telefon. Det kan vara överväldigande med alla dessa alternativ. Det uppskattar jag. Att shoppa tillsammans gör det så mycket roligare och roligare. Lektion 9. Upplysning och frihet. Den europeiska upplysningen var en fascinerande period som visade att tankefrihet är just frihet från religiös kontroll. Verkligen. Det var anmärkningsvärt hur dåtidens tänkare utmanade status quo och förespråkade individuella rättigheter. Deras idéer lade grunden för modern demokrati. Kan du föreställa dig att leva i en tid då att ifrågasätta auktoritet var så revolutionerande? Det måste ha varit spännande men ändå farligt. Många utsattes för förföljelse för sin tro och sina skrifter. Ja, det är otroligt att tänka på hur långt vi har kommit. Dessa modiga individer inspirerade generationer att anamma kritiskt tänkande. Och deras inverkan märks fortfarande idag, vilket påminner oss om att tankefrihet är avgörande för framsteg. Absolut. Det är en påminnelse om att vårda vår förmåga att uttrycka oss utan rädsla. Varje generation måste fortsätta att upprätthålla den friheten och se till att nya idéer kan blomstra. Det är sant. Det är viktigt för innovation och social förändring. Vi är skyldiga de tidiga pionjärerna så mycket. Lektion 10. Snacktid. Igår kväll hoppades jag att de skulle ha mitt favoritmärke av chips i varuautomaten. Vilket märke är det? Det måste vara bra om du hoppas på det. Det är den kryddiga narkossmaken. Det är mitt ultimata guilty pleasure. Åh, jag vet det. De är beroendeframkallande. Hittade du någon i maskinen? Tyvärr nej. Det slutade med att jag nöjde mig med kringlor, som bara inte träffade rätt. Det är tråkigt. Snacks kan verkligen göra eller bryta ditt humör ibland. Exakt. Jag såg fram emot att knas och krydda för att förgylla min kväll. Tja, nästa gång kanske du kan fylla på med dem innan natten. Bra idé. Jag borde alltid ha en backup stash av mina favoriter till hands. Lektion 11. Slottsdrömmar. Har du någonsin besökt en plats som påminner dig om ett storslaget europeiskt slott? Ja, det är fascinerande hur vissa platser i Nordamerika kan framkalla samma majestätiska känsla. Tycker du inte? Absolut. Det är något förtrollande med arkitektur som för dig tillbaka i tiden. Jag minns att jag besökte en historisk herrgård som kändes som att kliva in i en saga. Detaljerna var fantastiska. Dessa intrikata mönster och lummiga trädgårdar får dig verkligen att uppskatta det förflutnas konstnärskap. Och berättelserna bakom sådana platser lägger till ytterligare ett lager av magi, vilket gör varje besök unikt.
Det är häpnadsväckande hur historien kan resonera genom dessa väggar, viska berättelser om det förflutna. Jag håller med, och det får dig att känna dig ansluten till en tid som länge har gått medan du fortfarande är i nuet. Sådana platser inspirerar till en känsla av förundran. Lektion 12. Sleep Quality Quest. Jag har läst om vikten av kvalitetssömn för vår allmänna hälsa, och det är fascinerande hur mycket det påverkar våra liv. Ja, det är förvånande hur många människor förbiser den aspekten, men det är avgörande för både mentalt och fysiskt välbefinnande. Jag håller helt med. Att etablera en läggdagsrutin kan vara en förändring för att uppnå bättre sömn. Exakt. Enkla förändringar, som att minska skärmtiden före sänggåendet, kan ha en djupgående effekt. Och att skapa en lugnande atmosfär i sovrummet, som att dämpa belysningen och använda lugnande dofter, kan också hjälpa. Absolut. Allt handlar om att skapa en miljö som främjar avkoppling och vila. Plus, att hålla sig konsekvent med sömnscheman kan verkligen hjälpa till att reglera våra kroppsklockor. På så sätt kan vi vakna upp och känna oss fräscha och redo att ta oss an dagen. Låt oss åta oss att göra dessa små förändringar tillsammans för en hälsosammare livsstil. Lektion 13. Nätverksarbete. Om någon är ny på affärsnätverk är det verkligen viktigt att öva din elevator pitch för att göra ett bestående intryck. Definitivt. En välarbetad pitch kan öppna dörrar och skapa värdefulla kopplingar. Det handlar om att göra den första effekten. Exakt. Du vill fånga uppmärksamheten snabbt och kommunicera vem du är och vad du gör effektivt. Och det hjälper till att skräddarsy din pitch efter din publik. Att förstå deras intressen kan göra stor skillnad. Sann. Dessutom kan träning inför vänner hjälpa till att förfina din leverans och öka ditt självförtroende. Ja, feedback är avgörande. Det låter dig göra justeringar och känna dig säkrare när du pratar med främlingar. Vilka tips har du till någon som känner sig nervös inför nätverkande? Jag skulle säga, fokusera på att vara äkta. Människor uppskattar autenticitet och är mer benägna att engagera sig med dig. Det är ett bra råd. Att bygga relationer handlar om att ansluta på ett personligt plan, inte bara att byta visitkort. Lektion 14. Budgetering för demografi. När jag överväger äldre demografi ser jag behovet av att allokera en viss budget för riktade marknadsföringsstrategier. Absolut. Att skräddarsy vårt tillvägagångssätt kan avsevärt förbättra engagemanget med den publiken. Det är avgörande att förstå deras preferenser och utgiftsvanor. På så sätt kan vi skapa effektiva kampanjer. Ja. Och vi bör också överväga vilka kommunikationskanaler de föredrar. Inte alla använder sociala medier. Exakt. Traditionella medier kan fortfarande resonera bra med dem, så ett balanserat tillvägagångssätt kan vara nyckeln. Dessutom kan värd för community-evenemang främja en personlig anknytning, vilket gör att de känner sig värdefulla och förstådda. Det är en lysande idé. Att engagera sig direkt med samhället kan också ge värdefulla insikter om deras behov. Och det gör att vi kan bygga upp förtroende, vilket är avgörande för långsiktiga affärsrelationer. Låt oss utarbeta ett förslag som beskriver vår budget och strategier. Jag tror att vi kan göra ett verkligt inflytande.
Lektion 15. Stargazing Wonders. Har du någonsin sett ett stjärnfall? De skjuter över himlen och lämnar ett långt spår av färgglatt stjärndamm som helt enkelt är fascinerande. Ja, de verkar lysa upp hela himlen, eller hur? Det är som att universum sätter upp en show bara för oss. Exakt. Jag minns senast jag såg en meteorregn. Det kändes magiskt och fick mig att uppskatta natthimlen ännu mer. Det väcker verkligen en känsla av förundran. Varje stjärnskott känns som en önskan som väntar på att göras. På tal om önskningar, vad skulle du önska dig om du kunde se ett stjärnfall just nu? Jag tror att jag skulle önska fler äventyr och vackra stunder som denna. Livet är för kort för att inte njuta fullt ut. Det är en underbar önskan. Låt oss göra det till vårt mål att hitta fler ögonblick av skönhet i vår vardag. Jag håller med. Naturen har så mycket att erbjuda. Vi behöver bara ta oss tid att uppskatta det. Och stjärnskådning är ett perfekt sätt att varva ner och få kontakt med universum. Vi borde göra detta oftare. Lektion 16. Viktigt att checka in. När det kommer till resor är det alltid bäst att avancera och meddela oss vid incheckningen om det finns några specifika krav. Definitivt. Det hjälper personalen att förbereda sig och säkerställer en smidigare upplevelse för alla inblandade. Dessutom, om det finns en gräns för antalet påsar, är det viktigt att veta i förväg för att undvika överraskningar. Exakt. Allt handlar om att vara förberedd. Det sista du vill är att bli överraskad på flygplatsen. Och att förstå reglerna kan spara tid och stress. Det gör hela processen mycket roligare. Ja, och det låter dig fokusera på spänningen i din resa snarare än logistiken. Låt oss göra en checklista för vår nästa resa, inklusive allt vi behöver bekräfta innan vi åker. Bra idé. Lite planering räcker långt för att säkerställa att vi har ett fantastiskt äventyr. Jag ser fram emot det. Med en gedigen plan kan vi verkligen njuta av resan utan några hicka. Lektion 17. Arbete och konstruktion. För att få ett framgångsrikt byggprojekt måste material brytas och tegel bakas och bäras till platsen. Ja, och det är fascinerande hur arbetare, bönder, soldater och till och med kriminella historiskt har bidragit till sådana monumentala uppgifter. Det är ett bevis på den kollektiva ansträngning som krävs. Varje tegelsten berättar en historia om hårt arbete och beslutsamhet. Verkligen. Det är otroligt att tänka på hur många människor som är involverade i att bygga något så enkelt som en vägg. Och de färdigheter de utvecklade över tid. Den belyser vikten av arbete för att forma vår miljö. Absolut. Varje arbetare spelade en viktig roll i sitt samhälle och stod ofta inför tuffa förhållanden för att utföra sina uppgifter. Det är en påminnelse om värdet av lagarbete och de uppoffringar som gjorts för att skapa bestående strukturer. Ja, och att förstå denna historia kan fördjupa vår uppskattning för de byggnader vi ser varje dag. Låt oss utforska mer om dessa arbetares liv. Deras berättelser förtjänar att berättas och kommas ihåg. Lektion 18. Kvinnors sociala status. Särskilt i den västra delen av landet är det intressant att se hur kvinnor hade en hög social status jämfört med andra regioner. Absolut. Det är fascinerande hur samhälleliga normer kan variera så mycket, vilket påverkar kvinnors roller och möjligheter.
Ja, och i dessa områden hade kvinnor ofta fler friheter och rättigheter, vilket gjorde att de kunde bidra väsentligt till samhället. Det är anmärkningsvärt. Deras engagemang inom olika områden hjälpte till att forma samhället och skapa ett prejudikat för framtida generationer. Exakt. Att förstå detta sammanhang kan hjälpa oss att uppskatta de framsteg som gjorts inom jämställdhet idag. Och det belyser vikten av att förespråka kvinnors rättigheter överallt. Framsteg behövs fortfarande på många håll. Det är sant. Låt oss fortsätta att fira och stödja kvinnors prestationer genom historien och i våra samhällen. Jag kunde inte hålla med mer. Att dela dessa berättelser kan inspirera andra och främja ett mer inkluderande samhälle. Låt oss brainstorma sätt att främja medvetenhet om kvinnors bidrag. Det kan göra en verklig skillnad. Lektion 19. Historiska händelser. December 1990 var ett avgörande ögonblick, särskilt när händelser på TV strax därefter fördömde muslimska homosexuella som sjuka varelser. Ja, det var en tid av betydande spänningar och missförstånd. Medieskildring kan i hög grad påverka samhällets attityder. Absolut. Effekterna av negativ representation kan vidmakthålla stigmatisering och diskriminering av marginaliserade samhällen. Det är avgörande att reflektera över hur långt vi har kommit sedan dess och de pågående utmaningar som fortfarande finns idag. Ja, att erkänna denna historia är avgörande för att främja dialog och förståelse mellan olika grupper. Och det påminner oss om vikten av ansvarsfull medierapportering. Ord har makt och de formar uppfattningar. Exakt. Vi måste förespråka mer inkluderande berättelser som hyllar mångfald snarare än förringar den. Låt oss diskutera hur vi kan bidra till positiva förändringar i medierepresentationen. Varje ansträngning räknas. Jag är allt för det. Tillsammans kan vi bidra till att skapa ett mer medkännande och informerat samhälle. Lektion 20. Vandringsäventyr. Båda alternativen låter underbart, men vad sägs om att vi ska vandra i bergen? Det blir ett äventyr. Det låter fantastiskt. Jag älskar att vara omgiven av naturen. Det är så uppfriskande för kropp och själ. Exakt. Dessutom är utsikten från toppen alltid hisnande. Ingenting slår den känslan av prestation. Jag håller helt med. Och att vandra är ett bra sätt att koppla av från tekniken och återknyta kontakten med oss själva. Ja. Låt oss planera en rutt som är utmanande men ändå rolig. Jag vill se till att vi får en fantastisk upplevelse. Perfekt. Och vi borde packa lite snacks och vatten för att hålla energin uppe medan vi är där ute. Absolut. Det är viktigt att hålla bränsle, särskilt på de längre stigarna. Och vi borde ta massor av bilder längs vägen. Jag vill fånga alla vackra ögonblick. Bra idé. Låt oss också bjuda in några vänner. Vandring är alltid roligare med en grupp. Lektion 21. Virtuell överbelastning. Du vet, att vara så ansluten till den virtuella världen kan ibland kännas överväldigande. Tycker du inte? Absolut. Det är som att det alltid händer något online. Och det kan vara svårt att hänga med i allt. Rätt. Jag kommer ofta på mig själv med att scrolla igenom sociala medier och känner mig uttömd istället för energisk. Exakt.
Ibland behöver jag bara ta en paus från mina enheter för att ladda om. Det är en bra idé. Det är viktigt att hitta en balans mellan den digitala och verkliga världen. Helt klart. Har du någonsin försökt ställa in specifika tider för att kontrollera dina meddelanden eller e-postmeddelanden? Ja, det hjälper mycket. Det gör att jag kan fokusera på andra aktiviteter utan distraktion. Det borde jag absolut prova. Det kan hjälpa mig att känna mig mindre pressad att svara direkt. Totalt. Dessutom ger det dig tid att njuta av ögonblicket istället för att oroa dig för vad som händer online. Lektion 22. Livets träd. Han behöver verkligen råd från Lucy. Det verkar som om han kämpar med sina känslor. Jag vet, eller hur? Ibland känner jag att hans hund Snoopy är mer populär än han är. Det är lustigt hur husdjur kan stjäla rampljuset, men det kan också vara svårt för honom. Definitivt. Och den där lilla rödhåriga tjejen han gillar verkar aldrig lägga märke till honom. Det måste vara tufft för honom. Det är svårt att se någon du gillar inte uppmärksamma dig. Exakt. Det kan få honom att känna sig ännu mer osäker på sig själv. Jag hoppas att han inser att han har så mycket att erbjuda utöver bara den uppmärksamheten. Ja, och det är viktigt för honom att bygga upp sin självkänsla oavsett andras åsikter. Helt klart. Att prata med någon som Lucy kanske verkligen kan hjälpa honom att se sitt värde. Lektion 23. Företagsforskning. Lyckades du undersöka företaget innan intervjun? Ja, jag studerade deras bakgrund noggrant, och det gav mig verkligen några fantastiska insikter. Det är fantastiskt. Att känna till deras uppdrag och värderingar kan verkligen hjälpa till att svara på frågor mer effektivt. Absolut. Det tillät mig också att anpassa mina erfarenheter till vad de letar efter hos en kandidat. Det är smart. Hittade du några specifika projekt av dem som stack ut för dig? Ja, deras senaste initiativ om hållbarhet imponerade mycket på mig. Det visar att de bryr sig om miljön. Det är ett stort plus. Att vara en del av ett företag som värdesätter hållbarhet är så viktigt nu för tiden. Jag håller med. Det är något jag brinner för, och jag hoppas kunna bidra till deras ansträngningar. Det låter som att du är väl förberedd. Din kunskap kommer definitivt att lysa under intervjun. Lektion 24. Resurshantering. Det är fantastiskt hur implementering av dessa strategier hjälper till att spara resurser och energi, tycker du inte? Jag håller helt med. Vi bör också försöka uppmuntra andra att anta liknande metoder. Ja, att sprida medvetenhet kan ha en betydande inverkan på vår miljö. Exakt. Små förändringar i våra dagliga rutiner kan leda till stora förbättringar totalt sett. Har du funderat på att anordna en workshop för att dela dessa idéer med andra? Det är en bra idé. Det skulle vara ett roligt sätt att engagera människor och inspirera dem att agera. Dessutom skapar en känsla av gemenskap när vi arbetar tillsammans mot ett gemensamt mål. Absolut. Människor blir ofta mer motiverade när de ser andra anstränga sig också. Jag älskar entusiasmen. Låt oss brainstorma några ämnen vi kan ta upp i workshopen.
Lektion 25. Kustäventyr. Vad sägs om att vi tar ett tåg till kuststaden Valencia för vår nästa resa? Det är en bra idé. Vi kan prova autentisk paella där, vilket jag har hört är fantastiskt. Ja. Jag har alltid velat smaka på den äkta varan, inte bara restaurangversionerna. Exakt. Och kustvyerna kommer att göra resan ännu roligare. Definitivt. Det blir en perfekt blandning av god mat och vacker natur. Dessutom kan vi utforska den lokala kulturen och kanske besöka några historiska platser. Det låter som en rolig plan. Jag älskar att fördjupa mig i olika kulturer när jag reser. Jag också. Låt oss se till att hitta några lokala marknader att utforska också. Bra idé. Jag kan redan föreställa mig de färska ingredienserna och de livfulla färgerna. Lektion 26. Konstnärliga strävanden. Jag har provat porträtt förut, och jag tyckte att det var ganska utmanande men ändå givande. Det är jättebra. Jag har alltid velat lära mig att rita porträtt själv. Det är en otrolig färdighet att ha, speciellt när du fångar någons personlighet. Absolut. Jag älskar hur konst kan uttrycka känslor på ett så unikt sätt. Det är sant. Har du funderat på att gå en klass för att komma igång? Jag har. Jag tror att vägledning verkligen skulle hjälpa mig att förbättra mina tekniker. Det är ett smart drag. Att lära sig av en erfaren konstnär kan göra stor skillnad. Helt klart. Dessutom skulle det vara roligt att träffa andra som delar samma intresse. Definitivt. Konstklasser skapar ofta en stödjande gemenskap, vilket är inspirerande. Lektion 27. Utbildningsresa. Jag håller just nu på att ta en masterexamen i pedagogik, och det har varit en hel resa. Det låter spännande. Att få lärarerfarenhet på vägen måste vara så värdefullt. Absolut. Det är givande att tillämpa det jag lär mig i riktiga klassrumsmiljöer. Jag kan tänka mig. Att arbeta direkt med elever hjälper till att stärka din förståelse. Ja, och det låter mig också utveckla min undervisningsstil och upptäcka vad som fungerar bäst. Det är viktigt. Fokuserar du på någon specifik åldersgrupp eller ämne? Jag lutar åt grundutbildning, eftersom jag tycker om att fostra unga sinnen. Det är underbart. Tidig utbildning är så viktig för ett barns utveckling. Jag håller med. Jag vill ha en positiv inverkan på deras lärandeupplevelser. Lektion 28. Olika perspektiv. Jag tycker att det är fascinerande hur redaktionella åsikter från olika skribenter ger olika perspektiv på aktuella händelser. Absolut. Det är viktigt att höra flera synpunkter för att förstå helheten. Ja, och vissa åsikter kan utmana vår egen tro och uppmuntra oss att tänka kritiskt. Definitivt. Det är hälsosamt att engagera sig i olika åsikter, även om vi inte alltid är överens. Exakt. Det vidgar våra vyer och hjälper oss att växa intellektuellt. Har du läst några särskilt intressanta artiklar på sistone?
Jag stötte på en som diskuterade sociala mediers inverkan på den allmänna opinionen, och den var ögonöppnande. Det låter spännande. Jag vill gärna läsa den och dela med mig av mina tankar. Jag skickar länken till dig. Det är alltid bra att diskutera dessa ämnen med någon som delar ett intresse. Lektion 29. Yoga progression. När du börjar yoga är det bäst att börja med enkla poser och gradvis utmana dig själv, eller hur? Absolut. Det är viktigt att lyssna på din kropp och inte stressa in i avancerade poser. Exakt. Att ha tålamod med dig själv är nyckeln till att njuta av praktiken och se framsteg. Ja. Jag har lärt mig att konsekvens är viktigare än perfektion. Helt klart. När vi övar mer, bygger vi styrka och flexibilitet över tid. Jag kunde inte hålla med mer. Varje session ger sina egna utmaningar och belöningar. Det är en resa, och att fira små segrar på vägen håller oss motiverade. Definitivt. Jag älskar hur yoga också främjar mindfulness och hjälper oss att vara närvarande. Ja. Det är en holistisk praxis som vårdar både kropp och själ. Lektion 30. Framtidsfrågor. Inte för tillfället, men jag meddelar dig om jag har ytterligare frågor efter vår diskussion. Det låter bra. Det är alltid bättre att förtydliga saker när vi går. Ja, och jag uppskattar din vilja att hjälpa till närhelst det behövs. Naturligtvis. Jag är här för att stödja dig, så tveka inte att höra av dig. Jag ska. Det är tröstande att veta att jag har någon som jag kan lita på för vägledning. Absolut. Vi behöver alla lite hjälp ibland, och det är helt okej. Exakt. Jag tar mig tid att bearbeta allt vi pratade om. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det är viktigt att smälta informationen fullt ut. Tack för din förståelse. Jag hör av mig om något dyker upp.